Success Nwosu. Ja, det där är en riktigt fin boll framåt. Och tappar han fokus för ett ögonblick. Slarvigt av Syrianska. Dardan. Nwosu spelbar på mittfältet. Lyftningen ut mot Akintoye. Shanko återigen kommer ner och hämtar bollen och delen av andra halvlek. Ilic. Fast position. Bok. Wernersson. Shank har också 7 minuter. Med försök till långpass den där gången misslyckat. Syrianska kan ändå vinna tillbaka genom success. Lyfter ut den där mot Ilic. Yes. Syrianska spelar sig på ett bra sätt ur den där situationen. Vinner tillbaka bollen. Gustafsson. De har bra driv. Det är också bra försvar av Owusu som vinner tillbaka bollen. Alexander Michel. Första derbyt i fjol mellan de här två lagen slutade oavgjort 0-0 då. Frågan är om vi är på väg mot ytter på kontroll på den där med hjälp av Michel. Ja då, nu känns det helt klart som att båda lagen vill vinna det här. Akintoye. Och så lyfter framåt Akintoye. Gå på den bollen. På djupet för Wernersson om bredda. Ja, det där är en fin boll ut på vänsterkanten. Ilic. Lillbrand. Nygdam. Ljungberg. Gabriel Somi. Nwosu. Får det där på ett bra sätt. Finns nu Wernersson. En lyftning mot Felic. Det är ju så som Syrianska ofta vill spela. Lyfta upp mot target och vilket skott! Och... success. Bruten där på George. Så finns Zach. Johan Arquin, var är du någonstans? Ja, det kommer en räddning av mycket, mycket... delen av andra halvlek. Ilic. Sju minuter. Sakteringar börjar ticka upp mot halvtimmen spelad. Werner Michel som fyller på från sin ytterbacksposition. Success igen. Möjlighet att lyfta in. En fin möjlighet för Trelleborg då. Brorsson, han når inte bollen. Det är Wängberg där. Sen är cykelspark.
blivit riktigt öppet några gånger i Syrianskas försvar. Annars så har gästerna haft ganska så mycket bollinnehav. Insläppta mål. Och det är man fjärde bäst i ligan under den avdelningen. Tas av Lövqvist, men där finns Goddo som nickar undan. Ja, nu är det full fart här. Och det är Nuoso som har Ervik i ryggen. Nuoso, han får faktiskt in den där bollen. Success Nuoso. Söker zoom ut till vänster, en fin boll. Att under Dwayne Millers bortovaro här så har ju Dejan Garasha fått chansen att stå. Men nu är Miller tillbaka och här är en bra möjlighet nu för... Ny spelare i Östersund den här säsongen, Hossam Ayesh. Han är ju... Och nu ligger man under Östersund mot Atletic hemma. Det här är ju en väldigt bra frisparksmöjlighet nu och han klackar in den, Nwosu. Han klackar in den. Vilket mål! Position. Success med bollen. Fint när han forcerar fram. Finns syrianska spelare där inne. 2-0. Igo Santos. Vilket block utsikte. Lång boll ut igen. Hela vägen ut till vänster. Och så snett inåt bakom. Gäller att välja att hålla i bollen. En Nwosu för syrianska. Här kommer den långa bollen ut mot Nahir och Jall. Ja, han kommer... Det är till Bonzo som sätter en lång, fin boll. Vad är med Daniel Nilsson? Nilsson som startade dem. Och vinner sedan tillbaks bollen ytterligare en gång. Wernersson. Success. Med sig Shanko. Success. Ja då! Den söker sig hela vägen in. Och success med första målet för säsongen. Success. Med sig Shanko. Success.